Här har vi vår låtsaskompis Morgan. Sonen. Refererar vi ofta till. Där vi hittade honom på E4, han stod så här. Ska du med eller? Ja, vi ska hänga med. Vi ska inte alls mörda dig. Nu är vi här ute i Ågelsjön. Vi kommer att tälta. Så är jag kvar här förstås. Vi kommer att grilla en del. Det var ju tråkigt att tälta med dem. Ja, visst var det. Och slå upp dem bara för att det brann. Vi har vårt helsport Svea Camp Extreme och ett Hilleberg Acto som Adrian har fått låna. Hilleberg. Det första vi ska göra nu är att få igång en eld. Och när vi har gjort det så ska vi börja grilla. Eller egentligen steka vildsvinshjärta. Det kommer bli väldigt spännande som Adrian har skjutit själv. Och sen lagt in i mjölk för att det ska ta bort vildsmaken. Se sen. Men kolla här. Och kolla här borta, ska ni få hänga med. Här har vi ett table. Ska vi ta en liten flyg kanske? Har vi vet hur vi klarar oss här eller? Ja, det tror jag. Plats lite grann. Här har vi Adrians tält. Där ska han sova i natt. Här har han lagt regnjacka över sin tältplats. Här ska Adrian sova i natt. Här är våran plats. Här har vi lite till toa. Kök, vatten. Det här är till frukosten imorgon. Lite tofflor behöver man. Här ska vi sova. Här var de. Och så vår lilla eld. Där vi ska grilla lite kött.